40 i triangel ABC nedan är sidan DE parallell med sidan BC. Så de är parallella dessa två. Okay. Beräkna längden av sträckan EC. Jag har markerat för X på två olika sätt. Det finns två olika sätt som de vill. Likformighet och transversalsatsen. Vi börjar med likformighet. Likformighet säger så här. Att om vi har en likformiga trianglar, den liten, den här, och den stor då, hela den där, förutom den här. Så har vi 6 den här, det här är 10, och här har vi 15,6, här har vi 15,6 plus x. Likformighet säger så här, varför är det här 10? Därför den här hela där. Okej, så har vi 15,6. Och därmed x dividerat med 15,6. Så den stora dividerat med den lilla är hypotenusan. Och nu ska jag ta sidan, eller en av de kateterna, 10 dividerat med 6. Då har man multiplicerat både led med 15,6. Så har vi 15,6 och därmed x är lika med 156 dividerat med 6. Om vi subtraherar med 15,6 subtraherar 15,6 så har vi bara x kvar här är lika med. Så har vi 156 dividerat med 6 är 26 minus 15,6. 10,4 centimeter, om det är centimeter, ja. Okej, ska vi läsa med transversalsatsen? Transversalsatsen säger så här, att den här längden dividerar med den längden, eller tvärtom, alltså den längden dividerar med den längden, därför jag vill inte använda x där nere, så har jag 15,6 där. Så den här längden dividerat med den längden, det betyder har samma förhållande med den längden här, dividerat med den längden. Så 4 dividerat med 6. Då kan vi multiplicera båda led med 15,6. 15,6. Så den här blir 1. Jag glömde här också, 15,6 ska det vara där. Så den här blir 1. Så har vi x är lika med 15,6 multiplicerar med 4 är lika med dividerar med 6. Vi har också fått 10,4 centimeter.